Hej, välkommen tillbaka ska ni ha till en till video på Todär-kanalen! Idag så händer något helt otroligt. Det är dags för en till hårvideo. Glöm inte nu att gilla den här videon, för att idag så händer det sjuka saker. Vi ska klippa och färga mitt hår. Axel har vi redan klippt. Och jag och Axel ska färga till exakt samma färg. Vi får se hur det här går. Men den stora grejen som händer idag är att jag ska klippa en kort frisyr, typ som Axel. Och det är, så här, det är inte så att jag tagit hem en frisör, utan det är Axel och MC Klemsy som ska klippa mig. Alltså, jag har ju trimmat mina kompisar jättemånga gånger i USA och mig själv. Jag har aldrig klippt så här långt hår. Men vi måste ju sätta upp det här håret. Det är här. Men först måste jag borsta mitt hår. Aj! Alltså det här kommer bli värsta makeover. Jag vet inte ens vad jag håller på med. Jag har inte tänkt igenom det här. Men jag ska snagga mina sidor och ha lite längre här fram så här. Här är färgerna som hon har köpt. Först ska vi bleka mitt hår och sen så ska vi färga en metallic silver med den. Och sen när jag tvättar mitt hår så ska jag använda en färgbomb som är typ silvervitt. Snälla like den här videon. Ja, då vet ni vad det står. Vadå? Denna nyans avsett för delvis grått hår. Ja, alltså din hårbotten mår inte bra. Nej, jag vet, därför ska jag färga det mer. Är det bra eller? Jag tycker det. Ska du inte följa upp mer här, rakt här, raka det här? Ska det inte vara lite mer så här eller? Okej, men sätt dig där så jag kan göra det. Jag snaggade mig ju för typ 1,5 år sedan. Du, jag ska inte färga, jag ska bara låta det växa ut. Ja, det har ju växt ut nu. Höll 2 veckor innan du färgade den. Hallå. Alltså jag har på riktigt inte tänkt igenom det här. Jag kommer få breakdown sen. Gör det inte. Ska vi inte bara klippa topparna? Men gud vad tråkigt. Men det kan jag inte göra nu för att jag har bara köpt en blekning. Jag tycker vi är så här. Emily får bestämma. Säg att hon ska trimma. Säg att hon inte ska trimma. Trimma! Oh! Ska vi inte börja med att bara toppa sen om du gillar? Vadå toppa? Vilken rolig video. Gud, jag fick hår i rumpan. Nu får du en jätte rak linje, typ som man hade när man var liten. Frisör Axel. Vad är det som händer? Allt det här ska bort. Men gör om du vill, vi hör ju att du vill. Det är Axel som är uppe. Tänk om jag inte skulle klippa dig för att jag inte vill att du ska klippa dig. Vad är det med det? Vad fan är det här? Men gud. Det var det tjena! Rocka den här i en vecka så snaggar vi nästa vecka. Ska du ha en sidecut på den här sidan? Okej, vi har bestämt oss för att göra en Karen-frisyr. Ni som inte vet vem Karen är, det är de här tjejerna. De som har sån här frisyr. Så nu ska jag få en sån frisyr. Just do it. Är det där, ja. Är du klar idag? Nej, det är jättesnabbt ju. Excuse me please, can I talk to the manager? Because I am a Karen. Please let me talk to the manager. Because I am pissed off. Excuse me, can I talk to the manager? Lägg inte ner handfatet eller grotto. Lägg ner den här. Oh my god, det är så kul. Alltså, du är verkligen Britney Spears 2. Jag har aldrig träffat någon som tar så lätt på hår som du gör. Jag har tappat det. Jag märker det. Ska det inte vara någon speciell längd? Eller vadå? Okej, vi börjar trimma. Måste vi ändå börja mäta? Så ja, bara... vi börjar trimma nu. Bra att vi tänker lite då och då. Oj, vad är det för avstånd? Oh my god, Emily, du glömde kolla avståndet. Nej, vi har satt avstånd. Oh my god, jag tänkte. Jag bara. Och tänk på att göra längre här uppe då. Men hur långt ska jag klippa, eller köra då? Ska jag köra här och sen kör vi längre här uppe? Får göra det hela vägen sen. Här. Du ska inte vara längre här. Ska jag vara längre där? Du sa det. Varför då? Det var lite kort där uppe. Vad håller du på med? Vad har du gjort? Alltså jag har inget hål längre. Ska bara snagga allt. Nej. Alltså ni missade det, men Axel sa att jag var söt. Oh my god, vad stolt. Nu är det verkligen Skrillex. Men jag ska ju ha så här, bara det att det ska vara lite kortare. Lite. Ganska mycket. Vill du välja ett håll, för då kan vi klippa efter så liksom. Grejen att det där blir ju bättre, för att då ser man inte pluffet. För du är platt på den sidan. Det var vad är det? Jag
fortfarande sitter Emily och bara tittar på. Ja, och skrattar lite grann. Allra sista veckan i Big Brother. Samma Jakobsson. Alltså, oh my god, Rebecca kommer hit. Sist hon såg mig, då hade jag ju långt hår. Alltså... Vi har ingen plan. Hej. Du hade också hej. Gott öga till alla. Oh my god. Jag hade bra. Det är jättebra, tror jag. Men vad var tanken eller? Alltså grejen att vi klippte så till det här för att de skulle ha kort och sen bara, jag vill nog ha längre. Jag bara, jag har en klipp. Nu har vi bestämt så här att jag ska klippa så som jag fram och sen ska jag fortsätta och försöka göra samma stup bak. Åh, oh, herregud. Då ska du se mitt ansikte bara. Gjorde man en tabbe? Look at this though. Det är asmycket hår, alltså. Är man en igelkott eller? Ja, det är det. Men nu är du på G på något här. Axel frisör. Okej, nu är det dags för färgning. Eller jag ska först bleka det. Vi får se om jag gör det två gånger eller en gång. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Emily! Ah! Mm, kebabsås. Nu säger de i Big Brother. Sammy. Oh my god. Sammy vann! Oh my god. Jag måste kolla upp, jag spretar i pannan då. Jag kommer svimma. Jag kan inte andas. Aj, det är så jävla ont. Oh my god. Aj. Hallå älskling. Aj. Hallå, kan det här skada hjärnan på riktigt? Jag har aldrig känt sån här smärta. Det är ont att tatuera sig. Och jag skämtar inte. Alltså jag känner mitt hjärta dunkar jättemycket. Det verkar, Rebecca. Vad gör jag om det verkar? Hallå, jag blir lite rädd. Om du känner ska... typ brännande, då ska du skölja ur det och alltså irritation. Det är det det gör, va? Ja, men då ska du skölja ur det. Men om jag vill få blond hår då? Ja. Rebecca, vad kan hända? Ja, det som kan hända är att du får sår i huvudet. Aha. Det är ju sånt som händer. Det känns som jag föder barn eller något. Jag lämnar över. Du är väldigt varm. Det känns verkligen som att huden försvinner. Alltså att det bubblar i hårbotten typ. Men du får nog köra en gång. Alltså du kommer inte svimma i, alltså så. Men tänk om det bränner ner till hjärnan. Ja. Du är verkligen brandig, gul, röd. Min hårbotten har sagt att det är sårigt. Alltså vi snackar inte sår, vi snackar typ eksemblodigt. Det blöder i min hårbotten så att jag kommer inte kunna bleka det en gång till utan jag får lägga i färg i det här bara. Jag ska i lite sån här silvermaskgrej. Alltså ska jag säga också att klockan är 11:30 på natten. Ja, nu ska vi se om det här hjälper. Så där. Nu är det inte lika gult. Alltså det är ju fortfarande gult, men det är inte lika gult. Alltså det är en bättre färg att färga på. För nu har vi bara blekt. Nu ska vi färga. Vill du visa min såriga botten, Axel? Du har inte tvättat den till så det var så här färg kvar. Alltså titta på de här typ köttiga såren. Är det köttigt? Det är verkligen you're fucked, bitch. Jag har inte varit en liten cool färg nu. Alltså det är frisyr. Hi, I am a little chicken. Fuck, nu gör det så jävla ont igen. Oh my god, alltså stackars mitt hårbotten. I did a bad thing. I don't regret this thing at all. Aj, nu har jag gått, oh my god. Vad gör du? Jag fick blekning i ögonen. Det är inte blekning. Hårfärg. Fy fan vad det bränner. Oh my god, det är förstörd. Pluppis. Min pluppis. Alltså jag skakar. Jag kommer inte ha något huvud kvar efter det här. Glöm inte likea videon. Annars. Amanda har gjort sig förtjänt av en like. Och säg nu inte att jag är dum i huvudet och att jag borde tvätta ur det här. För vet ni, får man lida pin så får man vara fin. Uppdatering. Jag lovar att ni skulle få se slutresultatet här. Men nu har jag haft i sån här. För att det var gulflammigt. Så jag ska ha i det här så länge som möjligt innan jag går och lägger mig. Så vi får se hur det ser ut efter det här. För sen orkar jag inte mer. Min hårbotten blöder. 5:00 klockan. Jag är så jävla trött. Jag tänker att jag visar det fulla resultatet imorgon när jag har vaknat.
Nu ska vi sova. Godnatt. Det här började jag få mig att tänka på när vi var i filmade till Läxfäll och man stod och borste tänderna. Är ni redo för slutresultatet? Det är inte så snyggt stylat för att jag vet inte hur man gör. Jag snurrar jättemycket volym. Det måste jag typ när jag har tvättat det, fönare och fixat det redan då. Jag blötte ju och fönare och vaxgrej. Har du använt mitt vax efter några dagar? Jag har jättemycket volym så det vill liksom inte lägga sig. Alltså jag vet inte med den här färgen. Den här är typ grå men den är typ inte grå heller. Den kommer ju bli bättre när jag använder den här inpackningsgrejen. Ja, det här är slutresultatet. Kommentera jättegärna vad du tycker. Alltså, så här blev vaxen. Fast hans färg var mycket ljusare, det är för att han redan hade ljust hår. Det här blev den hårvideo, den var jättemycket kaos, I know. Men det är så det är på Todär-kanalen. Om ni är nya på kanalen får ni jättegärna prenumerera för fler såna här roliga videor och andra videor. Kommentera jättegärna vad ni vill att jag ska göra nu i sommar. Om ni vill att jag ska göra något kul med Axel till exempel. Jag vann. Vad vann du? Allt. Som vanligt, om ni på något sätt tyckte att den här videon var lite bra, då får ni jättegärna gilla, kommentera, prenumerera, trycka på ringklockan, så hörs vi i nästa video. Tode! Hejdå! Det löser sig så flickorna och sket i vasken.